Att kunna navigera en lågkonjunktur, ja men det ser ut att vara nyckeln till framgång för investerare i 2023. Vilka branscher och aktier som kan vara helt rätt att plocka in i portföljen just nu, det ska vi prata om i dagens avsnitt av EFN Marknad. Ja, men nu ser vi fram emot ett nytt börsår så vi kan lämna det gamla året bakom oss med allt stök som varit. Med oss i studion för att titta på vilka megatrender du som investerare behöver ha med dig så har jag Sebastian Gielowski-Karling och du är investeringsstrateg på Söderberg Partner. Ja, kul att vara här. Hur spännande tema att få djupdyka i. Det är skitkul. Ah. Och jag sitter ju med sånt varje dag. Och det är verkligen jättespännande. Har du identifierat några megatrender och vad som kommer styra börsen i 2023? Ja, det finns ju mycket saker som styr. Men just nu är det väldigt stort fokus på makro. Det är till exempel att konjunkturen börjar svikta. Inflationstalen är ju fortsatt väldigt höga. Och centralbankerna kämpar ju med det här. Och det är de aspekterna som styr egentligen. Och det spännande med det, det är ju att då vill man ju veta vilka bolag kan hålla emot i en lågkonjunktur. Absolut. Så under året då har vi till exempel sett att defensiva bolag har klarat sig betydligt bättre än cykliska. Och ja, den kategorin egentligen defensiva som alltid innehåller kraftförsörjning, dagligvaror och hälsovård. Och sen beroende på hur man kategoriserar det, även kan innehålla energi ibland. Det har klarat sig betydligt bättre under året. Ja, och vi har en bild på det också som illustrerar hur cykliskt versus defensivt har hållit sig. Ja, och det är ju tydligt att det defensiva har klarat sig betydligt bättre. Sen så, just i år så beror det här också till ganska stor del just på att energisektorn har gått otroligt starkt med höga oljepriser som en effekt av kriget bland annat. Ja. Men jag tycker också att det är viktigt att för makro är ju som du, precis som du säger har styrt agendan ja. Och varit fokus för börsen under 2022 och i 2023 så pratar alla om att den här lågkonjunkturen kommer att drabba oss så och alla planerar för det ja. Egentligen. Men hur djup blir den? Det är ju såklart svårt att säga, men jag skulle säga att utgångsläget är att på global basis i alla fall inte kommer bli en jättedjup recession. Utan ser vi till exempel till IMFs senaste prognoser över global tillväxt så spår de en tillväxt om 2,7% på global basis nästa år. Och det här är ändå relativt goda tillväxttal. Men om man däremot djupdyker i olika regioner så ser det desto dystrare ut för exempelvis eurozonen och i Sverige väntas till och med negativ tillväxttakt. Det är då enligt Konjunkturinstitutets prognos och inte IMFs. För det är många som har flytt till den amerikanska marknaden både för att dollarn är en trygg hand men också ja. Att man har sett att det är en marknad som ligger längre bort ifrån kriget och även absolut. Energikrisen som i allra högsta grad har påverkat Europa. Ja. Så det blir inte en möjlighet för liksom, återhämtning i Europa under nästa år? Det kan ske, men jag skulle vara försiktig just på grund av de sakerna du nämnde. Både kriget och energikrisen är fortfarande två stora frågetecken. Skulle det ske en lösning på kriget och vi får en varm vinter, då kan Europa gå ganska starkt. Men just nu så är Europa väldigt väderberoende faktiskt, just på grund av att gaspriserna kan komma att påverkas så mycket. Och skjuter gaspriserna i höjden, då är det många europeiska bolag och konsumenter som får det väldigt tufft. Mm. Och samtidigt så i och med den här tillväxttakten som avtar och kalkyleras med så ser vi ju vi har sett lite indikationer på att inflationen kanske har toppat. Ja. Återstår att se under de sista månaderna på året. Men vad kommer hända och vad kommer det att innebära utifrån ett liksom men hur kommer Fed att agera till exempel? Ja, vi ser ju som du nämnde att inflationen börjar rulla över. Och det är olika på olika ställen
USA var tidigt ut med att få hög inflation och ser också ut att vara tidigt ut med att den börjar dämpas. Och det är mycket som pekar på att den håller på att falla av. Det är till exempel höga lagernivåer hos både detaljhandlare och grossister som antyder att man snart kommer behöva rea ut mycket varor. Och inköpschefsindexens mått på betalda priser antyder också att inflationen i USA bör falla ganska skarpt. Och det här beror ju delvis på att de har haft väldigt kraftiga räntehöjningar. Men toppen är väl inte riktigt nådd än. Utan vi ser väl att de kanske har någon procentenhet kvar. Feds prognos ligger just nu på att de kommer toppa någonstans mellan 4,4 och 4,6 procent. Och marknaden prissätter väl att de kommer toppa strax över 5. De har ju ett intervall också på 0,25 procentenheter som de ligger inom. Men marknaden prissätter att Fed kommer gå lite längre än vad Fed själva har sagt i sin senaste prognos. Och vi väntar oss väl lite att Fed kommer kanske inte röra sig hela vägen upp till var marknaden prissätter, men ändå röra sig närmare. Ja, de har ju på ett sätt tjänat på i och med att de vill stävja den liksom, konsumtionen både från externt att med en stark dollar så blir går ju konsumtionen ner från omkringliggande regioner. Ja. Och också internt så lägger man ett lock på efterfrågan. Men om man då liksom hur ska man då tänka som investerare? För å ena sidan så kommer liksom konsumtionen i USA gå ner. Så det talar för att man kanske inte ska placera sina pengar där. Samtidigt som Europa får man räkna med en negativ tillväxt. Ja. Klurigt. Det finns mycket utmaningar just nu. Men man ska också komma ihåg att aktiemarknaden går ofta före konjunkturen i viss mån. Och det är alltid väldigt svårt att försöka pricka ut botten exakt. Men vi lär se en börsbotten ganska långt innan vi ser att konjunkturen kanske når sin absoluta botten. För när börsbotten är nådd, då börjar marknaden redan tänka på att okej, snart så ser vi konjunkturbotten, men sen så vänder det upp igen. Så det finns anledning att vara positiv, även om det känns väldigt utmanande i dagsläget. Ja, och något som också är intressant, för dollarn har gått som tåget hela det här året. Ja, verkligen. Och liksom, kan euron och den svenska kronan, hur kan man positionera sig där och tänka att det kanske ändå kan ge en uppåtsida? Ja, det kan det absolut. Som du nämnde så dollarn har ju verkligen skenat under året. Och det här har ju skyddat många svenska investerare. För om du har investerat i ett globalt aktieindex, då är det knappt så att du har tappat några pengar under året. Men har du då, kollar du på motsvarande index i lokal valuta, då har du istället tappat omkring 20%. Och den här grafen som ligger ute nu är ju så tydlig. Ja. Det visar verkligen hur mycket man har skyddats av att kronan har varit katastroflåg och dollarn har varit jättestark. Och kan vi liksom komma tillbaka upp? Och ja, det finns mycket som har lett till det här. Dels så är den svenska kronan en valuta som ofta tappar när det blir oroligt. På grund av att för utländska investerare så flyttar de ofta pengar från den konjunkturkänsliga svenska marknaden, vilket gör att kronan faller. Och man flyttar också ofta pengar till just dollarn. Och det här förstärks. Det är inte bara ekonomisk orolighet, utan det är även saker som kriget i Europa som gör att pengar flödar in till amerikanska tillgångar, vilket gör att dollarn stiger i värde. Mm. Så det här är en liten bakgrund om liksom vad som kan hända från makrofronten. Då vill vi röra oss in på hur det här faktiskt kan slå ut på olika sektorer och industrier i 2023. Vad tänker ni? Jag tänker, hur ska man vikta portföljerna liksom, under kommande år? Det är ju alltid bra att ha ganska spritt så att du inte är för utsatt mot någon specifik sektor eller någon specifik tillgångsklass och så vidare. Men
de sektorer som vi skulle säga att det är lönsamt att vara lite överviktad mot i dagsläget. Det är för närvarande hälsovårdssektorn, IT-sektorn och material. Men hälsovård, har inte det fått sin törn efter pandemin? Det var ju så otroligt håsat där. Nej, hälsovårdssektorn har faktiskt gått väldigt bra. Relativt ett globalt index såklart. Det är inte mycket som har gått bra under året, men relativt sett så har det gått bra. Och det gynnas både av den starka dollarn och av att konjunkturen börjar svikta lite, då hälsovårdssektorn har väldigt defensiva karaktäristika. Mm. Har ni någon annan sektor som ni tittar på som ni tror kan hålla sig i en lågkonjunktur? Exempelvis IT-sektorn ser vi goda möjligheter för. Och ofta när man pratar om IT-sektorn så blandar folk IT och tech. Men många av de bolagen som folk... Så det är inte Klarna och Spotify och Nej. Netflix? Utan då kommer man ofta in på andra närliggande sektorer som kommunikationstjänster och sällanköpsvaror. Och de här har jag haft det lite tuffare under året. Kollar man till exempel på kommunikationstjänster så är de mer känsliga för konsumenters spenderande snarare än jättarna inom IT-sektorn, Apple och Microsoft. De är ju mycket exponerade mot företag. Och det är inte som att företag kommer sluta köpa in Microsoft Excel för att de ser sämre utsikter framöver. Utan det är sånt som de måste ha för att hålla igång sitt bolag. Tvärtom kanske till och med. De måste titta extra noga i kalkylen och revidera. Ja. Med näsan i de här Excel-arken. Så de bolagen är fortfarande väldigt viktiga för att förse företag med sånt som de behöver för att gå runt. Medan kollar vi till exempel på Alphabet som är moderbolag till Google och Meta som är moderbolag till Facebook. De drabbas ju både av de stigande räntorna, vilket även drabbar IT-sektorn och alla andra sektorer. Men sen så drabbas de också av en sviktande köpkraft hos konsumenterna eftersom de är väldigt beroende av annonsintäkter och dylikt. Så titta mer på liksom, vad behövs verkligen från företagssidan i kommande år? Ja, men det här har ju... Som sagt så ligger ju marknaden också ofta... aktiemarknaden handlar lite före. Så nu när vi har sett att vi rör oss mot sämre tider då är ju kommunikationstjänster, som jag nämnde, det är den sektorn som har gått sämst under året. Men ser vi då att... Det är lite, liksom, säger emot egentligen, den defensiva placeringen i sektorn. Ja, kommunikationstjänster är inte en av de defensiva sektorerna. Utan den är ju snarare väldigt cyklisk just på grund av konsumentkänsligheten. Men då när det vänder... Då finns det ju snarare goda möjligheter. För att då ser man att okay, om folk ska börja konsumera mer igen, om annonsintäkterna ska stiga, om vi kanske ser att centralbankerna börjar byta fot och sänka räntan igen, då finns det snarare goda möjligheter inom en sån sektor. Mm. Är det några speciella delar av världen då som du tänker på? Ja, vi tror väl fortfarande mycket på USA, även om vi kanske ser framför oss att dollarn kommer svikta. Så i den mån man kan så skulle jag säga att det är väldigt gynnsamt att ha USA-exponering utan dollarexponering. Och det är inte alltid det lättaste. Men får man ihop det så skulle jag i alla fall säga att det kan vara någonting som är värt att titta på. Och sen så är det ju... Ja, men om det är så klurigt, hur får man till det? Har du några tips? Det finns ju till exempel SEK-hedgade fonder och dylikt. Så du kan handla fonder där du har då valutasäkrat kursrörelsen. Så du får den rörelsen som sker i lokal valuta. Men då får du också betala lite extra. Mm. Finns det några hot då mot liksom, IT-hälsovård och de sektorerna ni tror på? Ja, absolut. Det finns alltid hot. Skulle inflationen ta fart igen, då kommer vi till exempel få se IT-sektorn har det fortsatt tufft. Och
när företagen måste skära ner och när många företag kommer gå, om många företag går i konkurs. Då blir det såklart svårt även för de bolagen som är beroende av att företag köper in tjänster. Hälsovårdssektorn skulle å andra sidan gynnas lite i ett sånt läge. För om då konjunkturen sviktar ännu mer, då blir det lite av en säker hamn. Och det är lite det som är tanken med defensiva sektorer. Att det är inte alltid att bolagen kommer gå så mycket bättre för att konjunkturen blir sämre. Men de bolagen kommer inte heller gå så mycket sämre för att konjunkturen sviktar. Folk behöver läkemedel oavsett om det är en bra eller dålig konjunktur. Mm. Och då blir det lite att folk flyr in till en sån sektor. Gör ni någon revidering då inför nästa år om man tittar på några nya sektorer som ändå också kan vara bubblare? Mm. Vi kollar ju på det hela tiden. Men en sektor som jag skulle hålla utkik för personligen, det är kommunikationstjänster som jag nämnde. Eftersom det är den sektorn som har gått sämst under året, men det samtidigt finns möjligheter för den att kanske ta igen. Om man ser att ja, om 3-4 månader så borde konjunkturen börja vända. Då kan det finnas anledning att kolla på de bolagen. Och om konjunkturen vänder, finns det något ytterligare segment som du tror kan få fart igen? Ja, jag skulle säga att aktier generellt kommer ju ta fart om vi ser att konjunkturen vänder. Och även om centralbankerna också börjar byta fot och vi ser räntesänkningar, att konjunkturen har bottnat och börjar vända upp och så vidare, då är det många sektorer som kommer att gå bra. Mm. Så sällanköpsvaror som ett exempel. Ja. Vad tänker du om det? Även där så är det ju många stora bolag som ibland räknas till techbolag. Till exempel Amazon är ju det största bolaget inom den sektorn. Och de är ju såklart också väldigt beroende av välmående konsumenter. Så om konsumenterna börjar spendera mer och mer, då kommer ju de gynnas också. Näst störst inom den sektorn är Tesla. Kanske inte längre. De har haft det tufft under året. Men jag tror att de fortfarande är näst störst. Och det är också en sån sak. Folk är inte jättehype att köpa nya bilar när de kämpar med att få ihop till mat. Men när de sen får det bättre och bättre, då börjar bilförsäljningen ta fart igen. Och det skulle gynna ett bolag som Tesla. Spännande. Om Tesla kan tuta och köra då i 2023. Ja, det får vi se. Ja, tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Kommentera gärna om ni har några tankar eller kommentarer på det här innehållet nedan. Tack för idag.